grattis till 2010 års Ulla Billqvist stipendium. Tack. Hur känns det här nu då? Det känns jättebra. Jag känner att jag har fått detta fina stipendium. Det är som, blir som en, ett stöd för min verksamhet och det jag håller på med. Så det är jag väldigt glad för. Och du har lyssnat in dig lite på Ulla Billqvist in på det här också. Upptäckt henne nu? Ja, jag har upptäckt henne faktiskt. Jag har inte lyssnat så mycket på henne. Jag har mer lyssnat på Sickan Karlsson och Anna-Lisa Eriksson. Men nu har jag lyssnat de senaste 3 veckorna. Jättemycket. Och jag måste säga att jag är mycket gladare nu än för 3 veckor sedan. Härligt. Vilken relation har du till folkparker och till Folkets hus? Så mest till Folkets hus faktiskt. Det är för att jag, mina föräldrar är så där föreningsmänniskor. Så jag har hängt mycket på olika Folkets hus. Även min farmor och farfar var det. Så jag känner mig som hemma. När jag kommer till Folkets hus så känner jag mig hemma i den miljön. Så jag tycker väldigt mycket om att spela Folkets hus. Så jag har gjort det ganska mycket runt om i landet. Jag har sett att du har gjort en del spel, men har du gjort någon sammanhållen turné i Folkets husen hittills? Nej, det har jag aldrig gjort. Jag har gjort såhär enstaka. Skulle det vara kul, tycker du? Ja, det skulle vara kul det. Det ska jag få. Hoppas det. Vi håller tummarna för det. Ja. Tack ska du ha. Tack ska du ha.